Ja, inom Norrköping och framförallt vår avdelning så är det väl som många andra kompetensförsörjning. Kompetens, inte kompetensbrist på det viset, men vi behöver växa och vi behöver bli starkare på flera plan. Hur och var behöver ni växa, tycker du? Ja, dels rent på driftsidan när vi pratar Azure-tjänster, on-prem-lösningar, vårat AD framförallt, mailhantering. Sen även inom säkerhetsdelen växer. Framförallt har det ju visat sig efter vår incident som vi hade 22 att vi behöver bygga vidare även internt. Framförallt också för att nyttja de produkterna som vi har licensierat oss för. Okay. Så är det och ett hål. Ja, och hur jobbar man som kommun där? Norrköping förhållandevis stor stad, mycket liksom företag, startups och sådär. Hur jobbar ni som kommun för att locka till er? Ja, det är en bra fråga för att vi har ju försökt i många år att göra oss själva mer attraktiva. Och vi har väl inte hittat något explicit sätt att göra det på. Men det här jobbar vi ju tillsammans, dels med HR och personal och rekrytering. Hur vi ska kunna göra oss mer, ja, visa oss mer och bli mer attraktiva. Mm. För att vi är en bra avdelning. Mm. Mm. Ja, men och på tal om kompetens, ni är uppe i en Office 365 förflyttning. Ni har massa digitala ambassadörer som ni har utbildat i det syftet. Berätta lite om den resan. Ja, det har ju varit en väldigt lång resa om vi pratar 365 i Norrköping. Den har ju pågått i många år och sen har den gått i dalar. Vi har varit nära att trycka på knappen och sen har vi fått stopp. Och det är ju framförallt juridiken som har satt käppar i hjulet så att säga. Nu har vi ju närmat oss juridiken. Vi har egen personal som har varit A och O i det här anser jag. Och då, ja, vi fick ju ett beslut på ett införande av Office 365 som blev en följd av våran incident 2022 som underlättade. Det första vi gjorde var ju att vi migrerade våran mail till molnet, till 365. Och även i samband med det beslutet så fick vi ett go på 365. Okay. Mm. Så då startade vi upp projektet för det i höstas. Där stort fokus har varit på att skapa ett ambassadörsnätverk, vilket jag tycker eller anser och många med mig att det är A och O för att vi ska lyckas med en genomförning utav det. Ja, ja. Och där har vi ju lagt grunden nu. Nätverket är väl runt 130 medarbetare ute i diverse verksamheter, kommer säkerligen att växa ytterligare. Så de ska stå och vara förberedda då, ja, i september när vi förhoppningsvis, eller vi ska trycka på knappen, ja, ja, och fronta verksamheterna och hjälpa till. Sen ska ju vi givetvis finnas med i bakgrunden med en förvaltning kring det här och stötta samtliga ambassadörer i det dagliga arbetet. Jag tänker det måste vara ganska påfrestande där, alltså den här juridikfrågan som ändå har pågått. Det är en hel del år om ska vi inte, kan vi inte. Alltså att liksom inte riktigt veta var man ska och när man ska dit. Alltså det måste vara lite så här, ja, lite ett större. Ja, men det är ju absolut. Alltså jag valde ju IT av en anledning. Jag valde inte juridiken. Nej. Och här går man ju lite i clinch. Man, ja, förstår inte varandra. Och det är nog det som har varit den springande punkten. För när vi fick med juridiken och lyssna, och de tog till sig det här på ett helt annat sätt, då har vi liksom tagit varann i hand och så, ja, har man liksom kunnat jobba tillsammans. Och sen då som jag sa tidigare att när vi har fått personal till oss, då jobbar vi dagligen tillsammans kring frågorna. Ja, ja. Så det har varit enormt lyckat. Ja, ja. Och det har man ju hört när man har pratat med andra kommuner, alltså hur lyckligt lottade vi är som har den typen av personal på vår egen avdelning. De har tillgång till det. Ja, absolut. Mm. Och när ni väl, vi säger september, när ni väl september kommer och de månader hösten och vintern rullar på, så där, vad är för din förhoppning att den här lanseringen, om vi kallar det, ska göra för kommunen? Ja, alltså det vi har gått ut med, det är ju inte att vi ska ut och byta ett nytt Office-paket. Nej. Utan det är ju en förändring och ett nytt arbetssätt för att verkligen dra nytta av fördelarna med 365. Här har vi ju gjort en riskanalys tillsammans med facket. Okay. Bara för att, ja,
vi själva profilerar det här som ett nytt arbetssätt. Ja. Som är genomförd och fått klartecken på det. Så där är vi ju hemma. Ja, men Anders Hallestig, jag får önska dig lycka till med lanseringen i höst då. Stort tack. Tack ska du ha.